ሰላም ሰላም ልጆች እንደምን ዋላችሁ? ደህና ናችሁ ወይ? ሰንበታችሁ እንዴት ነበር? Hej och välkomna till den amhariska tuben. Jag hoppas att ni har haft en bra helg. እሺ ልጆቼ ዛሬ የሚከተሉትን አረፍተ ነገሮች በትክክል አንብቡ ይላል። Det står att vi ska läsa följande meningar ordentligt. Ska vi se. እስቲ ትንሽ ላስተልቀው ልጆችዬ ከተቻለ። እሺ ቢራቢሮ ትበራለች። ቢራቢሮ fjäril flyger ትበራለች flyger ጽሁፍህን አሻሽል ጽሁፍህን förbättra din handstil. ሀብቴ det är ett namn. ፈረስ ጋለበ ሀብቴ red på en häst. ህፃኑ ፎቶ ተነሳ. Det togs bild på barnet. ፋኖሱ ቦግ ብሎ በራ. oj, förlåt mig. ፋኖሱ ቦግ ብሎ በራ. Lyktan lystes starkt. ሾፌሩ በሩን ዘጋ. Chauffören stängde dörren. ታታሪ ሰራተኛ hon var en duktig arbetare. ጽጌ ጸጉረ ለዛ ናት. Okej, ጽጌ är ett namn. ጸጉር håret. Nej men ጽጌ har fint hår. የጾታ አድሎን እናስወግድ. Så det ska vara lika för både män och kvinnor. Liksom jämlikhet ska inte förekomma. እሺ እንግዲህ የነበረው ንባብ ይሄ ነበር. Det var det vi läste. Som ni ser. Ni kan ju försöka läsa själva om ni har kunskapen. ከቻላችሁ ራሳችሁም ለማንበብ ሞክሩ. እሺ ውድ ተከታታዮቼ ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ ልጆች. መልካም የትምህርት ሳምንት ይሁንላችሁ. Tack alla barn och vuxna som har följt med. Jag hoppas att ni kommer få en bra vecka framöver. Ha det bra. Tack för mig. Hejdå. እሺ ልጆች ሰላም ሁኑ. በሚቀጥለው እስከምንገናኝ ደህና ሁኑ.